flesta koll på som måste hända. Hången måste ställa igen. Hoppas de gör det på hemmaplan. Petrus måste tappa poäng. Oerhört för Isolidon. Och Vallarås vann i sin match som ligger 4 mål för oss. Vi måste göra minst 4 plusmål. 5 plusmål så är vi förbi Vallarås. Vi har lite ute på oss göra revar, men vi måste gå dit 110%. Sätta press på deras ytterbackar, deras backlinje. Vi har ju lett rätt mycket stundtals, släppt in rätt mycket mål. Vi kör dem direkt grabbar, vi tar ingen ut med direkt. Ofta vi springer igen när den bollen är slagen. Starta bakom. Det är spelare som inte har boll som ska prata till sig bollarna. Man måste löpa innan. Våga offra er. Det finns ingenting att spara på nu. Det är en junormatch kvar. Över hela säsongen. Det finns ingenting att spara på. Det är 90 tuffa minuter här kvar. Thank you.
jättevass den pipan. Jag trodde det var någon som visste. Kom här. Tack. Jag slår på allt jag ser den så. Det var sen en touch. Vad fan har vi räknat passen? Jag måste ha en touch.